Det finns fyra olika typer av svenskar. William jobbar som business managing self-complement circuit digestions leader. Hasse studerar genusvetenskap och har 7600 högskolepoäng men aldrig haft ett jobb. Hallå, jag heter Anders. Jobbar som säljare, om du vet vad jag menar. Bertil, bonde. Jag röstar på Moderaterna för lägre skatter, lägre invandring och lägre partiledare. Att inte fler killar röstar på MP. Klimatet, miljön och feminismen är de tre viktigaste frågorna om man vill få ligga. Right! Vänsterpartiet får min röst! För lägre straff, högre bidrag och Norskis bröst! Jag röstar på SD så vi kan förbjuda genusvetarna på Södermalm. Skicka ut de kriminella i orten och beskatta de rika på Östermalm. Finns på ett lag i Stockholm. Lite finare, lite bättre. AIK bror! Jag hejar på Hammarby. Det spelar ingen roll vem som vinner såklart. För det gör vi aldrig. Fotboll är för bögar. Brynäs är för män. Jag gillar blonda tjejer, stora sillisar, smal midja, stor rumpa, stora läppar, dålig självkänsla. Jag gillar naturliga tjejer. Orakade och oduschade. Helt naturliga. Med färgat hår, piercingar och tatueringar. Mjukisbyxor, Canada Goose-jacka, Red Bull och cig. Vadå vilken typ? Man tar väl en kusin som vill ha en och är glad för den man fick. Jag har en pitbull, hon heter Hormonella för hon slutar aldrig skälla. Sluta. Jag har en vandrande pinne. Hon har anorexia. Hon heter Adele. Jag har en chihuahua för att jag älskar min fru så mycket. Det här är Svullo. Jag älskar henne mer än min fru. Bror, jag börjar varje morgon med en energidrick. Dubbel espresso. Vegansk sojalatte med ett skummat löv för fred med vaginajäs med chai-te. Kaffe. Favoriträtt, grebbesta ostron från bröderna Klemmingsdyk. Du menar vilken typ av kebab? Jag är vegetarian så jag tycker ingen maträtt är god. Jag äter mest öl. Blodpudding. Favoritbok. The Psychology of Money, Morgan Housel. Kommunistiska manifestet. Dustbogen. Vad är en bok för någonting? Min förebild är Warren Buffett. Greta. Tupac. Eddie Medusa. Jag tar kokain. Det piggar upp efter en hel dag på kontoret. Jag röker på. Det hjälper mig varva ner efter en hel dag ute på gatan. Jag tar svamp. Det gör en universellt medveten efter en hel dag på andra droger. Hembränt. Det hjälper en att glömma stockholmare, invandrare och miljöpartister. Jag åker kommunalt eller cyklar överallt. Inte för att jag inte har råd, utan för miljön. Alltid taxi. BMW bror. Fast det där är ju min bil. Svär? Dragdorn. Jag tror inte på Gud, men jag tror på något. Skentecken. Nej, jag tror inte på Gud. Jag tror på mig själv. Det är klart Gud finns. Jag håller på att konvertera. Insallad. Nej. Jag sparar mina pengar främst i indexfonder, men jag börjar också bli riktigt bra på aktier. Jag investerar främst i betting, men jag börjar också bli riktigt bra på nätcasino. Jag betalar allt i skatt jag. Jag har inga pengar. På helgerna brukar jag chilla på stan, skriva rap-lyrics och röka på. Alltså samma som på vardagar. Jag sköter om mina blommor, mina organiska grönsaker och min marijuana. Jag jobbar på helgen också, baby. Dygnet runt. Hobby is my jobby. Hasse. Nej du, jag kan det gå inte då. Tur att vi inte överdriver stereotyper i alla fall. Hallå ja, ni kommer aldrig tro det här. Det är ett fucking ljudmirakel. Jag har fått en sponsor. Surfshark är en VPN som står för Virtual Private Network. Som gör att du surfar helt dold, säker och anonym på internet. God jul. Nu kan jag kolla på feministisk porr utan att övervakas. Men kanske inte här. Ingen kan se din internethistorik eller IP-adress. Allt du gör är hemligt helt enkelt. Nu kan jag sälja mina produkter online. Surfshark tar även bort det värsta jag vet i hela världen, censur. Och den avblockerar streamingtjänster så att du kan se allt på till exempel Netflix eller Disney Plus där du nu kan se världens bästa film, Buzz Lightyear's katt. Eller näst bästa efter Mästerkatten i Stövlar 2. Eller börja på Viaplay där jag är med i 3 sekunder. Du börjar. Sticka ifrån Victor! Okej. Och Oskar går till. Testa. 30 dagars uppköp ifall du ångrar dig. Nu kan min fru inte längre se min internethistorik. Och du får en exklusiv Surfshark juldeal. Slå in koden Klemming så får du upp till 6 månader gratis. Gratis? Det är gott. Surfshark.deal/Klemming. Länk i beskrivningen. God jul.